Så har han gjort hela tiden ju. Jag fortsätter filma. Kör igen. Alltså, stå bara och vänta så här tills jag kommer. Ja, jag skulle behöva ja. Plocka svamp i. Den här båsen, kan man ta den eller? Ja. Om jag nu hittar någon. Nu håller på att ladda ur.